Nej, det är lugnt. Om 10 minuter? Ja, om en timme. Om en timme? Ja, okej, okej. Då ska Alma byta här. Aha, okej. Okay. Ja, jag förstår. Ja, får se om jag är kvar då. Ja, just det. Alma gillar ju att rida lackar, ja. Mm. Hon gillar väl att rida allt och rida. Ja, det är nästan så. Hon rider allt hon kan. Kanske inte ska jag ha det på film. Ha? Ah, han ser jätterolig ut. Det är Victoria. Mm. Och rompan ser ut som en grisrompa med den här fläten. Ja, precis. Det är kallt. Det brukar ändå vara rätt fint. Nu kan vi göra åt andra hållet. Mm. Eller inte. Det var konstigt. Nej, det är ju du. Jag hoppas också det, för jag bara... Jag får följa henne, får vi se. Det verkar som galopperar nu i alla fall. Bör följa henne. Jag fick ett stöttet. Ska jag nog stanna där nere? Ja, inte hoppa. Det var ett blått hinder. Ja, det sa jag att han sa, ska vi göra något mer? Mm, jag har gjort det här. Så har vi inte. Nej, vi har kört rakt fram förut. Så har vi inte gjort innan. Nej. För du tycker att springa rakt fram. Ja. Hur långt det behöver jag få mig att göra ordning där? En halvtimme sa ni. Ja, men det var allmänt. Missning. Skit. Spelar det någon roll i hur lång tid? Det är en häften med två som kan vara häft på dagen där. Och ni är ju samma Vilma fortfarande. Han har inte fattat att han måste byta. Ja, exakt. De har borta länge. Och sen så... Vilken galopp har du gjort? Jag har bytt innan hoppet. Vad är det för sorts ponny? Vad var det för sorts hoppen? Det var bra. Jag tycker det var väldigt bra. Ja, det måste vara bäst. Det var superfärdigt. Vill du rida sen? Nej, nej. Jag vill bara här och hänga lite. Han byter galopp precis innan. Precis innan bytte han. Jag har ju gått och blivit student och idag har vi man kanske kan programmet av sig själv. Liksom. Ja, det är ju bara galopp och trav och skritt. Ja, jag tror att det var alltså, länge sedan jag tog med mig. Ja,
Tvärbroms nu. Du har rätt galopp. Men du har ju fel. Ja, alltså... Den var konstig. Den var lite bra. Vilken liten skutt. Så USA har ju fått en förfrågan på det. Göra käpphästtävling. Det kanske de skulle göra då. Ja. Käpphästar har ju många fördelar. De är ju till exempel lite så dyra i drift. Nej. Men de är lite olydliga har jag sett. Inte olydliga. Jo. Det har du då. Då. Kom igen. Måste han hoppa så nära? Hej Madde. Nu ska vi se här. Madde. Tänk nu. Ja. Han har aldrig sett det vita himlet. Nej, gud. Han klev över. Det var för lågt. Jag vet inte om man inte ser. Jo. Ja, men jag ser det blåa, alltså svart. Ja. Nu står man här inte. Du behöver inte vara sån. Håll i dig. Du kan inte gunga när du spelar. Gunga är inte på filmen. Nej, det gör det. Jag får ta någon degel upp steget. Så är det runt benet där så. Bobbe. Emma. Var batteriet tar slut. Nej. Ja men det tittar på. Knäppen. Knäppen. Vilken rolig. Ja. Ha? Ja. Vilken rolig studs han har där. Kom igen, hoppa nu. Det är tre. Stilla som en uppstöds.